När blir åsikter, bilder och texter kränkande? Och när kränks åsikters, bilders och texters existensberättigande? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och folkbildare. De senaste veckorna har präglats av konflikter rörande vilka kulturuttryck som bör få existera. Varför ställs dessa frågor just nu? Vem är det som ställer dem? Och vad riskerar konsekvenserna för det fria samhället att bli om dessa frågor besvaras på ett dåligt sätt? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem är jag supertacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att fortsätta göra nya aktuella filmer varenda vecka skulle inte gå utan ert fortsatt generösa stöd, så ett superstort tack till er som gör det möjligt. Prenumerera på min kanal gör du med fördel här nedanför, klicka även i den där eländiga klockikonen och se till att skriva upp dig på min mailinglista som backup när yttrandefriheten svajar och internet regleras. Jag släpper nya videos med monastisk disciplin varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om demokrati, dialog och dekonstruktivism. Häng med! En gammal man går där förbi och ser med häpnad hur man river. Han stannar, tyckes ledsen bli, när bland ruinerna han kliver. Vad ska ni bygga här, min vän? Ska här bli nya villastaden? Här skall ej byggas upp igen, här röjes blott för esplanaden. Så kritiserade August Strindberg det sena 1800-talets modernistiska rivningsvåg, vars anhängare beskrev det gamla Stockholm som en kvarleva av medeltidens barbariska byggnadssätt. De rivningar som härjar i dagens samhälle är av ideologisk snarare än av arkitektonisk karaktär. Samtidens moral används för att attackera det förflutna med krav på att inte bara riva ner utan även på att förbjuda, stigmatisera och helt utplåna uttryck som bedöms olämpliga. Who's his successor? That fellow? Fellow, that word is cisgender normative, okay? You're worse than Hitler! Somliga anser samhället stå inför den yttersta tiden, där allt högre rop på ett kullkastande av hela det demokratiska systemet anses nödvändigt för att stävja världens undergång. Personer som ifrågasätter behovet av dessa moraliska reningsbad attackeras, fråntar sina uppdrag och fryses ut, med den underliggande ambitionen att upprätta en enhetlig moralisk gemenskap utan avvikelser. Svenskar tenderar att förneka existensen av en nationell konsensuskultur. Detta är en del av konsensuskulturen. Varje cell i denna samstämmighetens organism vidhåller indignerat sin egen intellektuella och ideologiska särart, vilken bara råkar vara identisk med majoritetssamhällets, och detta för att den helt enkelt är rätt. Aftonbladets politiske chefredaktör Anders Lindberg underkände 2018 föreställningen om den svenska åsiktskorridoren med orden "Man har alltid sagt det här får man inte säga" och sen har man sagt det. Och det är liksom, det ingår på något sätt i högerpopulismens retoriska verktygslåda att hela tiden hävda att man är ett offer för någonting. Men att det skulle finnas en åsiktskorridor på riktigt, det gör det naturligtvis inte. Men den som inte varse blir den svenska konsensuskulturen har sannolikt aldrig hyst en obekväm åsikt i sitt liv. Lindberg har förstås teoretiskt rätt, det förekommer ingen formell åsiktsstyrning i Sverige, för det behövs inte. Hela den svenska kulturen genomsyras nämligen av ett organiskt betvingande behov av samstämmighet. I'm getting you off this stuff! But I need it! No, you don't! Konsensuskulturens moraliska och ideologiska gränser är både osynliga och rörliga, men är så djupt internaliserade av den svenska befolkningen att de flesta intuitivt kan avgöra om ett gilla-klick på Facebook är förknippat med en för stor social kostnad, om ett uteblivet fördömande uppfattas som osolidariskt och om ett skratt på fel ställe
betyder pinsamt utanförskap. I'm laughing in the last one, but it's only 'cause the cat fell down the stairs. Det går att säga vad man vill, men det sociala priset man betalar för stora avvikelser är avskräckande högt, med risk att förlora både försörjning, heder och vänner som konsekvens. Den som påtalar den betvingande konsensuskulturens existens tenderar att avfärdas som en demokratiskt okunnig rabulist och alarmistisk offerkofta. Man framhåller i dessa sammanhang gärna att yttrandefrihet inte innebär rätten att bli lyssnad på, och att det är avvikaren själv som varken tolererar mothugg eller att folk är ointresserade av vad vederbörande har att säga. Detta är rimliga invändningar i vilken debatt som helst, men det har ingenting med konsensuskulturen att göra. För konsensuskulturen är den kulturgemenskap som i djupet av svenskens hjärta gör henne så självsäker i sin moraliska övertygelse att ett samstämmigt och spontant förakt drabbar alla som utmanar det. Detta fenomen genomsyrar den svenska kulturen till en sådan grad att den likt vattnet för fiskarna blir så naturlig att den inte upplevs existera överhuvudtaget. Denna moralens samstämmighet manifesteras kulturellt, exempelvis i de särpräglat svenska arenashower där olika folkhemskändisar kombinerar banala igenkänningsmarkörer att det är fult i Sverige att skryta med att man har det för bra. med att slå in olika typer av moraliska öppna dörrar. Men alla längder på den här kjolen, de handlar alltså till syvende och sist om vad han tolkar in för signaler i kjolen, inte om vad jag känner som har kjolen. Fy fan, jag tror jag tar och skiter i kjol, jag har ärligt talat. Ja. Budskapet är enkelt. Du är accepterad i en gemenskap och dina känslor är rättfärdiga. Dessa shower kallas för humor, men fyller på många sätt den historiska religionens roll. De binder samman folket i en upplevelse av gemenskap och rättfärdighet, och alla vet precis när man ska ställa sig upp, sätta sig ner, fröjdas eller sörja. En kollektivistisk kultur finner naturligtvis trygghet i att vara överens, men konsensuskulturen gör oss inte starkare, den gör vårt samhälle skört och benäget att självuppfyllt av samstämmighet skena iväg med dåliga beslut. You are actually acting like this is kind of a World Cup in who get the disease or not get the disease. We don't see it that way. Medan hela världen står och kliar sig i huvudet och undrar över vårt agerande. Vad som förenar rivningen av det gamla Stockholm och de pågående ideologiska utrensningarna är att de båda är produkter av tidsandan i högre grad än av politiken. Politiska beslut framställs gärna som ideologiska, rakryggade och som att man går före. Men den som leder politiskt är ofta bara den som är skickligast på att fånga upp den underliggande tidsandans åsikter och presentera dem som sina egna. För politiken är reaktiv där kulturen är intuitiv. Eller med den kontroversiella publicisten Andrew Breitbarts ord: “Politics is downstream from culture.” Den som kan påverka kulturen påverkar politiken, i synnerhet i ett kulturellt homogent samhälle som det svenska. De rivningar som August Strindberg kritiserade uttryckte modernismens avståndstagande från romantikens uppfattat ovetenskapliga och primitiva emotionalitet. Modernismen betonade förnuft, funktion och vetenskap och accelererade framväxten av det moderna materiella välståndet, vilket under 1900-talet upprättade en allt djupare konflikt mellan det socialistiska östblocket och det marknadsliberala väst. För det första omintetgjordes de marxistiska förhoppningarna på proletariatets revolution eftersom de marknadsekonomiska välståndsökningarna förvandlade majoriteten av proletärerna till bekväm medelklass. För det andra visade sig det kommunistiska samhällssystemet återkommande skapa totalitära stater som präglades av hungersnöd och folkmord.
Som konsekvens valde många av västvärldens intellektuella marxister under 1970-talet därför att förkasta hela den västerländska verkligheten. Detta gjorde man alltså hellre än att bara förkasta Marx. Filosofer som Michel Foucault och Jacques Derrida menade alla upplevelser vara okränkbart subjektiva och att det rådande samhället endast utgjorde förtryckarens gestaltning av tillvaron. Man etablerade genom detta nya sociala konfliktlinjer under namnet dekonstruktivism, där marxismen postulerat kapitalismens förtryck av arbetarklassen kunde nu vem som helst sägas vara förtryckt, baserat på sin subjektiva upplevelse och grupptillhörighet. Det briljanta med denna konfliktkonstruktion ligger i dess frikoppling från verkligheten. Den oundvikliga subjektiviteten gjorde att all kritik av dekonstruktivismen kunde avfärdas som övergrepp från en överordnad som försöker försvara sina maktprivilegier, och samtidigt kunde den utnyttjas som en hävstång av vem som helst som definierade sig själv som offer. Det är denna ideologi som gripit tag i de västerländska universiteten och kulturinstitutionerna och som nu påverkar kulturen till att nedströms även styra politiken. När den svenska konsensuskulturen korsbefruktades med den franska dekonstruktivismen skapades en ideologisk tryckkokare i vilken allt intensivare krav nu ställs på att likställa all social, kulturell och politisk oenighet med förtryck. Istället för att acceptera oenighet som en utgångspunkt för samtal betraktas oenighet av konsensuskulturen som ett moraliskt tillkortakommande i behov av korrigering eller bestraffning. Jag fick ett samtal med Anna-Karin Wyndham, doktor i pedagogiskt arbete vid Göteborgs universitet, som tillsammans med ledarskribenten Ivar Arpi nyligen släppte en bok som bland annat berör just dessa frågor. Hej Anna-Karin Wyndham, du är doktor i pedagogiskt arbete vid Göteborgs universitet. Och du har skrivit en bok som heter Genusdoktrinen tillsammans med ledarskribenten Ivar Arpi. Kan du superkort sammanfatta vad er bok handlar om? Den handlar om hur politiken griper in i universitetens verksamhet och hur bitvis extrema idéer om kön och genus kommer in i utbildningarnas innehåll och påverkar forskningens villkor och i slutändan ändrar vad ett universitet är i vårt samhälle. Du har ju skrivit en kulturdebattartikel i Expressens kulturdel som heter “Varför bryr ni er bara om Ivar Arpi?” Är det så? Och vad menar du med den artikeln? I vanliga fall är det ju på så vis att när någon kommer inifrån, när man kan det fält som man studerar och beskriver och granskar, så innebär det någon slags trovärdighet. Det ger trovärdighet i granskningen. I det här fallet så verkar det inte, har man det inte på det viset, utan istället så låtsas man inte om som att man ser den delen i min yrkesbakgrund. Utan istället så låtsas man inte se mig, man fixerar sig blicken vid Ivar Arpi och då blir det lättare att kategorisera vår kritik som någonting som kommer ifrån höger och någonting som är drivet av en agenda. Vilka är de här människorna som ignorerar dig? Det tragikomiska i det är ju att det är just de som säger sig värna just genusvetenskap och jämställdhet, det fält jag kommer ur. Alltså det är genusvetare, det är feminister och personer som ser sig själv som radikalt engagerade i frågor om jämställdhet, kön och makt. Vad tror du att de försöker uppnå med det? Jag skulle till och med gå så långt som att säga att önskan att bibehålla konfliktlinjen här mellan vem som är ond och vem som är god är starkare och viktigare än att faktiskt göra någonting verkligt för jämställdhet. Det är av det skälet man upprätthåller den här huvudkonfliktlinjen mellan att du antingen är du mot jämställdhet eller så är du för oss, så att säga. Det här är människor, det här är grupper som skyr det komplexa. Man vill ha svart och vitt, rätt eller fel, ond eller god, inga nyanser. Men rätten att vara okunnig, rätten att ha just fel, är en förutsättning för att kunna ta sig an nya projekt, för att kunna bryta ny mark och för att kunna bli klokare.
I den klassiska mytologin är narren också den sanningssägare som ofta utvecklas till att bli berättelsens hjälte. Minns att det är de oförargliga och primitiva ewokerna som i George Lucas episka rymdopera Stjärnornas krig ytterst har i sin makt att välta hela det ondskefulla galaxkejsardömet. Utplånar man rätten att vara okunnig, att ha fel och att till och med vara omoralisk, fråntar man också människan det enda redskap hon har för att i sanning kunna bli moralisk, nämligen genom att bli klokare och genom att av egen fri vilja börja fatta bättre och mer hänsynsfulla beslut präglade av den sanningens empati som endast kan vinnas genom en djupt ärlig livserfarenhet präglad av personliga tillkortakommanden och misslyckanden. Den auktoritära moralen är djupt omoralisk, för den bannlyser alla försök att utveckla en autentisk, individuell moral. Bannlysningskultur är det begrepp jag använder för att både vidga och översätta det amerikanska uttrycket “cancel culture”. Detta begrepp inbegriper både ökande krav på att ta avstånd från moraliskt underkända personer, men uttrycker också en önskan att utplåna alla oönskade samhälls- och kulturfenomen, från statyer och minnesmärken till filmer, serietidningar och böcker. En så kallad early adopter av denna bannlysningskultur var Stockholms kulturhus dåvarande konstnärliga ledare Berang Miri, som redan 2012 försökte plocka bort seriealbumet “Tintin i Kongo” från dess bibliotek. Detta skapade vid tiden stor debatt och ledde till att seriealbumet fick vara kvar medan Miri lämnade sin tjänst. Ett närmast satiriskt exempel på just bannlysningskulturen är det faktum att jag för detta segment av videon hade författaren och filosofen Alexander Bard inbokad för en videointervju, men den fick ställas in eftersom Alexander Bard istället kallades till polisförhör för en tweet som somliga tolkat som rasistisk. 2012 fick Berang Miri mothugg för sin historierevisionism och tweets bedömdes inte som rimliga skäl för uppsägning. 2020 är tweets inte bara skäl till uppsägning, de kan uppenbarligen även leda till polisförhör, medan historierevisionism nu uppfattas som solidaritet med förtryckta grupper. Det är uppenbart att det står enskilda företag som exempelvis TV4 och lokaltidningen Sydsvenskan fritt att avgöra vilka personer de väljer att arbeta med. Men det är viktigt att det privata ägandet inte tillåts bli en proxy för ideologiska och politiska påtryckningar om vad som bör få uttryckas. När jag själv under 2018 kritiserade kvällstidningen Expressens dåvarande chefredaktör Thomas Mattsson för tidningens påtryckningar rörande att Google borde redigera sina sökresultat, anförde han just detta privata ägande som ursäkt. Google måste ju få förfoga över sina plattformar som du med dina och alla andra med sina. Man bör hålla i minnet att Mattsson vid detta tillfälle under flera månader hade bedrivit en påverkanskampanj som slutligen hade fått justitieminister Morgan Johansson att kalla upp Google och Facebook för samtal, där man även klargjorde att regeringen var beredd att gå fram med tvingande lagstiftning om bolagen inte självsanerade sina plattformar. I nästa steg, om det här inte skulle fungera och när vi då ökar pressen på det här sättet, och vi ser att det ändå inte fungerar, ja då kan man överväga olika former av lagstiftning, antingen på nationell nivå eller på EU-nivå. Med argumentet att privata företag måste få fatta sina egna beslut under hot om tvingande lagstiftning i och för sig, uppbackad av en skärpt upphovsrättslagstiftning, kan man outsourca ingrepp i yttrandefriheten till privata aktörer. På detta sätt upprätthålls en nominell politisk yttrandefrihet, medan privata aktörer under förtäckta hot självständigt förväntas frisera sitt innehåll på ett sätt som är omöjligt för politiken att göra direkt. Den 2 april i år skärpte regeringen dessutom obemärkt straffet för immaterialrättsintrång,
sannolikt som en förberedelse för utrullningen av det nya EU-upphovsrättsdirektivet, vilket ska implementeras under det första halvåret 2021. Författaren och komikern Aron Flams bok “Det här är en svensk tiger” beslagtogs nyligen av polisen för just misstänkt upphovsrättsintrång och är nu ett brottsmål som utreds av Riksenheten för internationell och organiserad brottslighet. Hej Aron Flam! Du är komiker och författare och du har skrivit en bok som heter “Det här är en svensk tiger”. Kan du i korthet bara sammanfatta, vad handlar din bok om? Ja, min bok handlar om svensk tystnadskultur och den tar sin utgångspunkt i Socialdemokraternas samarbete med de tyska nazisterna innan och under kriget. Nu har din bok blivit ett brottsmål hos Riksenheten för internationell och organiserad brottslighet och polisen har alltså tagit hela ditt boklager i beslag. Varför har detta hänt? Det har hänt därför att åklagarmyndigheten misstänker att mitt bokomslag kan röra sig om upphovsrättsbrott. Jag anser givetvis att det här är min egen tiger. Verket heter inte en svensk tiger, det heter “Det här är en svensk tiger”. Så har jag också förändrat meningen i verket så den uttrycker motsatsen till ursprungsverket. Det är alltså ett skolexempel på satir, enligt min mening. Jag tror att de flesta är överens om att varumärken inte ska kunna kopieras. Alltså om du gör liksom Patron Philippe-klockor liksom och säljer dem. Det är ju ett upphovsrättsintrång och det är viktigt att det finns ett skydd för det. Men att man beslagtar en författares självständiga verk, som din bok ändå är, utan föregående rättegång. Tycker du att det är rimligt? Jag tycker ju att det är absurt. Vad blir konsekvenserna om de vinner det här målet och du fälls för upphovsrättsintrång? Jag vet bara på vad anmälaren har yrkat. Och den har yrkat på 500 000 mer eller mindre från mig, 250 000 i böter och 250 000 i vite. Därtill har hon sagt att hon vill att om jag döms så ska böckerna förstöras. Så då står vi alltså inför den, ska vi säga, intressanta situationen att svenska staten ska bränna böcker av en judisk författare om de svenska socialdemokraterna samröre med nazisterna under andra världskriget. Då undrar jag hur Sverigebilden kommer påverkas, antar jag. Hur tycker du att svensk yttrandefrihet mår just nu? Ett litet tips till alla, det här är precis som 30-talet vurmande människor uppe på DNs ledarredaktion. Det är att vad som faktiskt hände på 1930-talet var att vanliga människor, vanliga hårt arbetande familjer blev så jävla livrädda för radikala socialistiska rörelsers krav på att riva samhället och börja om på nytt. Att de röstade fram ett monster. Det var precis vad som hände. Och det är vad som pågår just nu. Den som glorifierar att känna empati för godtyckligen definierade och infantiliserade samhällsgrupper under förevändningen att de är försvarslösa offer reducerar även alla som gör en annan bedömning till förtryckande monster, eftersom de ur ett dekonstruktivistiskt perspektiv prioriterar de egna maktprivilegiernas narrativ framför den förtrycktes välgång. Och varför ska en sådan person tillåtas få uttala sig alls? Jag låter den irländske författaren och filosofen Edmund Burke avsluta detta beklagliga anförande med ett upplyftande citat från sina memoarer från tiden runt franska revolutionen 1789. “Civilization demands that a simple citizen may decently express his sentiments upon public affairs without hazard to his life or his safety, even though against a predominant and fashionable opinion.” Tycker du att yttrandefriheten är viktigare än den rådande samhällsmoralen? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal medan du fortfarande har chansen? Har du egna upplevelser av konsensuskultur och yttrandefrihetsfrågor? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Och till er som undrar, nej, jag tar nästan inte bort några kommentarer alls. Så om något du skriver försvinner,
är det sannolikt inte mitt fel. Därmed sagt, jag accepterar inte personangrepp och hatretorik i mina idédrivna trådar. Håll er till ämnet och var artiga även mot era meningsmotståndare. Tack för att du respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag önskar varken konsensus eller bannlysningar. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.